Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska jag kora 2018 års bästa läsupplevelser. Och dessutom snacka om några av mina absolut bästa ölupplevelser 2018. Så det blir liksom ett superpeppklipp till skillnad från förra veckans deppklipp. Låt oss hoppas att veckans öl också levererar. Och jag har goda förhoppningar på det. Det här är en öl som heter Petit Sour och är en wild ale med blåbär och som är lagrad på ekfat. Det är från det amerikanska bryggeriet Crooked Stave och den här lilla halvflaskan, alltså 37,5 centiliter, ligger på hela 64,90. Alltså den är liksom orange och röd och så här, ja men verkligen gyllene. Precis som det brukar vara med liksom suröl så är det inte så mycket skum. Men det ser ut att vara ändå ganska mycket kolsyra. Vi ser vad den doftar. Jag tycker att det är ganska mycket vaniljton, vilket om jag minns rätt brukar vara liksom en ton som man får av att lagra på ek. Sen är det ju superbärigt också, men det, liksom, det är inte det här väldigt, väldigt söta, utan det är ganska liksom mörkt och lite murrigt och ganska lite kargt och komplext luktar det. Vi får se hur det smakar då. Wow, hörni! Alltså den var otroligt lång den här smaken. Det var så mycket blåbär och det var så surt. Alltså, jag älskar ju verkligen jättesura öl. Så för mig var ju det här toppen. Det är liksom den perfekta kombinationen mellan surt och sött. Alltså det blir så otroligt bra. Och även fast det kanske inte är så mycket andra smaker så är de så otroligt starka. Det gör ingenting att den är ganska enkel. För att den är så otroligt bra. Vi är uppe och nosar. Det må jag säga. Det är så himla bra blåbärssmak. Den är ju nära på helt perfekt. Så att det är såklart att det kommer att bli 5 av 5. Än så länge. Då ska vi snacka om mina bästa läsupplevelser 2018. Och jag delade ut 2 stycken femmor. Varav den ena står och väger mellan 4 och 5 så här i efterhand. Och sen så är det då 3 stycken fyror. Det var väldigt tajt där mellan fyrorna. Så det var svinsvårt att välja ut 5 stycken. Men jag har gjort jobbet. Här kommer min topp 5. Vi börjar med den femman som, ja men kanske är en 4 ändå. Lite osäker, men jag gav den ju en 5 när jag läste den. Så att en 5 är det. Och det är Kvinnan i fönstret av AJ Finn. Den här streck läste jag i princip under ett par dagar, var helt fast i den och bara älskade hur den svepte in mig. Och bara drog in mig i berättelsen. Det här handlar ju om Anna Fox som lider av agorafobi. Hon lämnar inte sitt hus. En dag så ser hon någonting hos grannen. Och polisen tror inte på henne. Och inte ens hon själv tror på henne. För att hon ju medicinerar sig själv med både medicin och alkohol. En väldigt, väldigt tät thriller som också har ganska tung, liksom bygger på en ganska tung historia. Så för mig som verkligen gillar och mår ganska dåligt när jag läser böcker och älskar böcker som bara man får åka med på. Det gjorde att jag föll pladask för Kvinnan i fönstret. Ja, läs den om ni inte redan har gjort det. Vi fortsätter på thrillerspåret men med en thriller som ändå är lite annorlunda. Jag lät det gå av Claire McIntosh. Här kan man inte säga speciellt mycket om den, men den utgår ifrån att det är en 5-årig pojke som släpper sin mammas hand, springer ut vägen och blir påkörd. Och föraren smiter. Och där börjar berättelsen och
det är fullt med små härliga twistar. Jag älskade Claire McIntosh sätt att skriva på. Jag är otroligt peppad på hennes andra böcker. Den andra har jag i min bokhylla, den tredje kommer nu i vår. Nu tar vi något helt annat och det är Samtal med vänner av Sally Rooney. Jag tror att det här var den första boken som jag läste 2018 och blev förälskad i den här. Jag blev förälskad i Sally Rooneys otroligt liksom humoristiska men också liksom så här intellektuella språk som var liksom den perfekta mixen mellan torrt och roligt. Älskade hennes sätt att beskriva karaktärer och att jag hela tiden bytte åsikt om de här karaktärerna. Jag gillade allihopa men jag avskyter också allihopa liksom. Sally Rooney har ju precis kommit ut med sin andra bok, Normal People, som kommer på svenska till hösten tror jag. Kan inte nog påpeka hur peppad jag är inför det. Den här boken handlar ju om fyra karaktärer, men framförallt Frances är väl den tydliga huvudrollen. Frances och Bobby är två kompisar som också har varit tillsammans förut. De träffar ett annat par och komplicerade relationer de emellan uppstår. Det är väl ungefär det man kan säga. En relationsroman som är både rolig och gör lite ont i magen om vartannat. Nu kör vi lite mer öldrickande tycker jag. Nu tycker jag också att den här vaniljtonen som jag kände i doften verkligen kommer fram i smaken. Det börjar med liksom en vaniljton som sen går över i en superstark blåbärssmak. Och sen så den här väldigt starka syrligheten ligger liksom parallellt. Den är helt otrolig alltså. Den ligger på 4,5%. Jag tror inte att jag sa det. Många sura öl har ju ganska låg alkoholhalt. Vilket ju är väldigt härligt. För då kan man dricka många. Nej, alltså jag vet inte. Jag kanske liksom är uppe i någon slags rus. Glädjerus av att jag pratar om härliga böcker. Men fan vad bra den här är alltså. Fortsatt 5 av 5. Nästa bok jag vill snacka om är Bränn alla mina brev av Alex Schulman. Den här boken läste jag ganska sent 2018 och kände liksom redan när jag läste den att det här kan nog fasen bli topp 5. Det här är ju ytterligare en bok som baseras på Alex egen historia. Den här handlar framför allt om hans mormor men också hans morfar och även författaren Olof Lagercrantz som gör mormor och morfarns relation komplicerad. Jag tycker att det här är Alex Schulmans absolut bästa bok hittills. Där han har tagit ett steg ifrån sig själv och blir någon slags betraktare av någonting. Vilket var ett väldigt kul grepp. Och det kändes som att han kunde liksom formulera saker som är svåra att kanske göra om sig själv. Alltså, hobbypsykologen pratar. Men I don't know. Svinigt bra blev det i alla fall. Så även om det kanske finns folk som är lite skeptiska till Alex Schulman och har kanske en bild av honom men inte har läst någon bok, börja med den här, för den är toppen. Slutligen så kommer jag ju att snacka om Dark Matter av Blake Crouch. Och som jag tyckte om den boken. Jag lyssnade på den. Niklas Engdahl gjorde en otrolig inläsning. Det här är ju en sci-fi-bok som utgår ifrån en man som heter Jason som på väg hem från en krog blir kidnappad och vaknar upp i en alternativ verklighet. Och vi får hänga på i hans försök att ta sig tillbaka till sin egen verklighet och sin fru och sitt barn. Jag har hört ganska många så här på senaste tiden som inte gillade den här boken. Men jag var helt tagen och blev lite golvad. För att den var tankeväckande men också otroligt spännande tycker jag. Så den hade liksom det här, liksom att man pendlade mellan att säga, nu måste jag pausa lite för att tänka. Men också, jag vill verkligen bara veta hur det går. Ja, älskade den svina mycket. Han har ju skrivit den här Pines-trilogin som ju har blivit serie också. Den är jag väldigt sugen på att plocka upp härnäst. Men jag tror inte att den finns på svenska.
Så antingen så får jag börja läsa på engelska eller vänta tills att den kanske kommer på svenska. Vad vet jag? Men det var alltså mina fem bästa läsupplevelser 2018. En god femma ändå, får vi säga. Vilken var den bästa bok som ni läste 2018? Kommentera svingärna det i kommentarerna. Ska vi snacka lite goa ölupplevelser då kanske? Förra året så hade jag 3 stycken öl som fick 5 av 5 på Untappd av mig. Och dels så var det Cornelis av Mikeller, som är ju en IPA, som jag ju recenserade här på kanalen. Jag kan lägga en länk till den recensionen i beskrivningen. Sen så var det också Bräckeriets vildserie, den som har smak av hallon, som jag drack på midsommar. Och den var otrolig. Den var ju i paritet med denna. Alltså den var så mustig. Ja, den var perfekt. Den var ju, alltså Bräckeriets vildserie är ju en sak att hålla koll på om man gillar sur öl. Sen så drack jag en IPA av OO Brewing som heter Ikor Mosaik. Som jag antar har framförallt mosaikhumle i sig då. Om jag minns rätt så var den ganska tillbakadragen. Det låter ju inte så bra. Men att den var liksom inte så där en fruktbomb eller jättemycket beska. Utan att den var liksom, ja men den stod lite i bakgrunden och var lite rund och ganska mild. Men ändå otroligt välsmakande. Så har ni chans att få tag på dessa 3 öl så har ni ju en fantastisk kväll framför er. Kommentera också jättegärna eran bästa öl 2018 så tipsar vi varandra. Nu så kör vi slutbetyg på veckans öl. Det är ju helt sjukt för det är så fantastiskt mycket smak i den här lilla ölen. Och jag blir alldeles lycklig av att öl kan smaka så här gott. Den är ganska dyr. Skulle säga 100% värt det. Det blir 5 av 5 till Petit Sour Blueberry av Crooked Stave. Det var allt för veckans klipp. Tack så jättemycket för att du har tittat. Prenumerera supergärna på kanalen om du inte redan gör det. Så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Skål!